En över fem. Ja, vi fan. We need to protect the biohazard container. Från början till slut. Okej, vi vandrar. Så ska vi köra. Karim, jag upptagar mig The Witcher 2. Kevin, när man ska sätta. Så 2-2, jag är den enda som är i matchen. Den börjar om några sekunder här. Okej, 2-2. Op 4 has found the biohazard container. Jag vann. Ensam. Ja. Vann i matchen? Ja. Okej.